Marcus Hellner, hur upplevde du den här skiathlonen nu då? Ja, det var, jag känner mig ändå hyfsat med liksom, men ja, det är på slutet. Jag har försökt att kämpa mig upp där och ligga liksom i täten där på skaten, men jag klarade inte av det riktigt. Jag hade inte power i benen liksom för att ta mig om där, och jag var inte tillräckligt stark på slutet för att ta mig fram där. Man såg att det var ju där man var tvungen att vara liksom inför sista backen för att ha chans på medaljen. Hur tyckte du att liksom, loppet utvecklade sig taktiskt? Alltså, det var ett ovanligt stimmigt lopp idag. Det var, hur menar du med stimmigt? Alltså, folk åker på skidorna och klapprar på grejerna och stavarna och håller på att knäcka sig hela tiden. Känns som det är jäkla stress och hets. Alltså. Men hur kommer det sig, tror du, att det blir så då? Jag tror att folk är så jävla uppe i varv nu under ett VM och alla vill vara där framme och gör allt för att vara där liksom, och då blir det väldigt buffligt. Och man märkte redan på klassiska liksom att det var vissa personer som liksom var överallt på en gång, kändes det som. Men det är väl så det är när man startar, när det blir VM liksom, då blir det heta dueller. Vi pratade inför om var du står någonstans. Du var osäker hur din VM-form är. Har du några svar nu precis när du har gått i mål efter första racet? Ja, det känns helt okej. Okay. Det är inte något, superbra som man kanske, det där lilla extra som man vill att det ska vara. Men ja, jag tror att får man något lopp i sig så kanske det kommer. Och jag känner mig ändå hyfsat stark att jag kan trycka på ibland. Och jag har några svackor och sådär. Men det är klart att det var en hyfsat bra placering i det loppet. Men det är ju medaljerna man vill ha liksom. Så att det är där man vill vara liksom. Imorgon är det lagsprint. Kommer du köra den? Ja, jag är inställd på det. Jag har inte hört något annat. Men vi får se. Jag hoppas att jag fortfarande är uttagen och att jag får med att köra där. Det hade varit grymt kul. Jag har ju laddat för och beredd på att köra hela tiden. Men man väntar bara på beskedet. Det gör vi också. Tack så länge, Marcus Hellner.